Gud ser att du finns. Gud vet vad du bär på. Ge inte upp. Tänd ljus. Håll ut. Nu sjunger vi psalm 238. Vill du inte ge oss liv igen så att ditt folk kan glädjas över dig? Herre, visa oss din godhet och ge oss din hjälp. Jag vill höra vad Gud säger. Herren förkunnar välgång för sitt folk och sina trogna och för det redbara. Det som fruktar honom har nära till hans hjälp. Hans härlighet bor i vårt land. Godhet och trofasthet möts. Fred och rättvisa omfamnar varandra. Vi ber. Gud, det är så bakvänt när omsorg plötsligt handlar om att inte mötas. De goda vägarna som plötsligt blivit farliga för oss. Gud, gå före och visa oss nya vägar. Gud, när det är tungt och mörkt, ge oss ljus. Ge oss kraft att hålla ut till dess morgonrodnaden går upp i våra hjärtan. Amen. Thank you.
Vi ber. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så får vi be om Herrens välsignelse. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så sjunger vi psalm 609.